Lektion 1. Tekniska samtal. Hej Anna, har du följt det senaste inom vetenskap och teknik? Ja. Det är fascinerande hur snabbt saker och ting utvecklas. Varje dag finns det något nytt. Exakt. Vi står inför valet av det ena eller det andra, som smarta enheter eller traditionella. Sann. Det är svårt att hänga med. Vilken föredrar du? Jag lutar mig mot smarta enheter. De gör livet så bekvämt. Hur är det med dig? Jag gillar dem också, men ibland saknar jag enkelheten med traditionella prylar. Det är en bra poäng. Balans är nyckeln. Vad är ett tekniskt framsteg som upphetsar dig? Jag är verkligen intresserad av virtuell verklighet. Det öppnar så många möjligheter. Ja. Det är fantastiskt hur det kan förändra spel och till och med utbildning. Lektion 2. Sträck ut det. Morgon Anna, jag hörde att stretching är bra för att värma upp våra muskler innan träning. Ja, det låter som en bra idé. Det hjälper till att förebygga skador. Exakt. Vilka sträckor brukar du göra? Jag gillar att börja med armcirklar och bensträckningar. De känns jättebra. De är jättebra. Jag gör ofta tåberöring och sidoböjningar. Trevlig. Jag tycker att de är riktigt effektiva. Har du några favoritstretch för ryggen? Jag njuter av katt-ko-sträckan. Det känns fantastiskt på min ryggrad. Det har jag provat. Det är så avkopplande. Har du utforskat yogastretch? Ja. Yoga innehåller många fördelaktiga sträckningar. Jag älskar hur den kombinerar styrka och flexibilitet. Lektion 3. Juicy delig. Hej Anna, jag har tänkt på alla de olika fruktjuicerna som finns. Ja. De är läckra och uppfriskande, särskilt på sommaren. Absolut. Jag älskar en god färskpressad apelsinjuice. Hur är det med dig? Jag är ett fan av vattenmelonjuice. Det är så återfuktande och sött. Det låter fantastiskt. Har du testat att blanda olika juicer? Ja. Jag gjorde en tropisk blandning med ananas, mango och kokosvatten. Det låter som en semester i ett glas. Vilka andra kombinationer gillar du? Jag gillar att blanda betor och äppeljuice. Den är jordnära och söt på samma gång. Intressant. Juicer kan vara så mångsidiga, och de är packade med näringsämnen. Lektion 4. Håll dig informerad. Morgon Anna, vad fångade din uppmärksamhet vid det senaste klimattoppmötet? Jag slogs verkligen av brådskan i deras meddelanden. Det är en akut fråga som vi alla måste ta itu med. Jag håller med. Statistiken de presenterade var ganska alarmerande. Har något särskilt ämne resonerat hos dig? Ja, fokus på förnybar energi var inspirerande. Vi måste verkligen gå över till hållbara källor. Exakt. Det är avgörande för vår framtid. Vad tror du att individer kan göra för att hjälpa? Enkla åtgärder som att minska avfallet, använda kollektivtrafiken och spara energi kan göra skillnad.
Definitivt. Varje liten bit räknas. Har du gjort några förändringar i din livsstil nyligen? Jag har försökt använda mindre plast och återvinna mer. Hur är det med dig? Jag har börjat använda återanvändbara påsar och flaskor. Det känns bra att bidra. Lektion 5. Akademiska påtryckningar. Hej Anna, jag har känt pressen från både vårt universitet och våra akademiska kamrater på sistone. Jag förstår. Det kan vara överväldigande med deadlines och förväntningar. Vad tycker du är det mest utmanande? Jag tycker att det är svårt att balansera allt, studier, projekt och socialt liv. Hur klarar du det? Jag försöker hålla ordning med en planerare. Det hjälper mig att prioritera uppgifter. Har du provat det? Jag har inte ännu, men jag tror att det verkligen kan hjälpa mig att hålla mig på rätt spår. Definitivt. Tveka inte heller att be om hjälp när du behöver det. Vi är alla i detta tillsammans. Det är sant. Att samarbeta med klasskamrater kan lätta på bördan. Vad trivs du bäst med dina studier? Jag älskar att lära mig nya begrepp, särskilt inom naturvetenskap. Det är fascinerande. Hur är det med dig? Jag tycker om diskussionerna i mina klasser. De leder ofta till nya insikter. Lektion 6. Trosdiskussioner. Hej Anna, jag har läst om olika religiösa övertygelser på sistone. Åh, det är intressant. Vad har du lärt dig? Jag upptäckte att protestanter tror att folk borde läsa Bibeln själva. Ja, det är en nyckelprincip. Det ger individer möjlighet att tolka skrifterna personligen. Exakt. Å andra sidan förlitar sig romerska katoliker ofta på kyrkans läror för vägledning. Sann. De har en rik tradition och hierarki som påverkar deras förståelse. Det är fascinerande hur olika övertygelser formar samhällen. Har du utforskat någon annan tro? Jag har läst om buddhismen. Deras fokus på mindfulness och medkänsla är inspirerande. Det är en vacker filosofi. Det är uppfriskande att se olika perspektiv på andlighet. Lektion 7. Äppelfröns resa. Morgon Anna, har du hört talas om John Chapman, även känd som Johnny Appleseed? Ja. Jag minns att han gick västerut till Pennsylvania och samlade överblivna äppelfrön. Exakt. Han planterade äppelodlingar längs sina resor och delade glädjen över äpplen. Det är en så härlig historia. Det är otroligt hur en person kan påverka miljön så positivt. Säkert. Han trodde på hållbarhet och spridning av naturen. Vilken är din favoritsort av äpple? Jag älskar Honey Crisps. De är så söta och krispiga. Hur är det med dig? Jag tycker om Granny Smith-äpplen. De är perfekta att baka. Mums. Äpplen är så mångsidiga. Jag älskar också att göra äppelpaj. Samma här. Det är en klassisk efterrätt. Vi borde ha en matlagningsdag med äppeltema. Lektion 8. Grundläggande budgetering. Hej Anna, när skattesäsongen närmar sig försöker jag kategorisera mina utgifter. Det är ett smart drag.
Det hjälper verkligen att förstå dina utgiftsvanor. Jag ser hur viktigt det är. Ska jag inkludera tips jag gav till hotell? Ja, definitivt. Dricks räknas som utgifter, särskilt om du spårar resekostnader. Stor. Jag vill vara säker på att jag är noggrann. Vilka kategorier tycker du att jag ska fokusera på? Jag rekommenderar att dela upp det i väsentligheter som mat, transporter och underhållning. Det låter bra. Jag kommer också att inkludera en kategori för sparande och investeringar. Absolut. Det är viktigt att prioritera besparingar. Hur brukar du hålla koll på dina utgifter? Jag använder en app på min telefon. Det gör det enkelt att logga allt när du är på språng. Lektion 9. Platsinformation. Hej Anna, jag planerar en resa snart. Jag ser hur läget är. Det är spännande. Några specifika platser i åtanke. Jag funderar på att åka till fjällen. Jag skulle älska lite frisk luft och vackra vyer. Bra val. Bergen har en fantastisk natur. Har du en speciell bergskedja i åtanke? Jag tänker på Rockies. Jag har hört att vandringslederna är fantastiska. Ja, det är det. Du kan också njuta av vilda djur och hisnande landskap. Några rekommendationer om det. Jag har hört att Glacier National Park är ett måste. Jag skulle gärna utforska stigarna där. Absolut. Vyerna är spektakulära. Glöm inte att ta med kameran. Jag kommer inte. Att fånga dessa ögonblick kommer att bli så minnesvärt. Låt oss planera en vandring tillsammans någon gång. Lektion 10. Tech Talk. Hej Anna, jag har utforskat olika sätt att organisera mina dokument. Det låter nyttigt. Använder du en mobilapp eller något annat? Jag har faktiskt skrivit ut dem hemma. Det är lättare för mig att ha fysiska kopior. Jag kan se det. Det är något tillfredsställande med att ha allt i handen. Vad brukar du skriva ut? Mest viktiga dokument, som kontrakt och rapporter. Det hjälper mig att hålla koll. Det är smart. Jag föredrar att använda en digital app. Det är bekvämare att söka. Sant, men jag oroar mig ibland för att förlora filer online. Säkerhetskopierar du dina dokument? Ja, jag använder molnlagring för det. Det är en livräddare. Hur säkerställer du att dina utskrivna dokument är säkra? Jag förvarar dem i en mapp och förvarar dem på en specifik plats. Allt handlar om organisation. Lektion 11. Vattenunderverk. Hej Anna, jag har läst om vilda livsmiljöer på sistone. Det är intressant. Vilka livsmiljöer tyckte du var mest fascinerande? Jag lärde mig om våtmarker, som ger tyst vatten för djur att leva i. Våtmarker är otroliga. De stöder så många arter. Har du hört talas om deras betydelse? Ja. De fungerar som naturliga vattenfilter och hjälper till att förhindra översvämningar. Exakt. Det är fantastiskt hur naturen balanserar sig. Har du någonsin besökt ett våtmarksområde?
Jag besökte Ettkärr en gång. Mångfalden av fåglar var fantastisk. Det låter härligt. Jag skulle gärna se det. Tog du några bilder? Det gjorde jag. Att fånga dessa ögonblick var speciellt. Naturen är så fotogenisk. Lektion 12. Ideal och värderingar. Morgon Anna, jag har reflekterat över våra ideal på sistone. Det är djupt. Vad menar du med ideal? Vi är bundna av ideal som flyttar oss bortom vår bakgrund och lyfter oss över våra intressen. Jag gillar det perspektivet. Det betonar tillväxt och förståelse. Exakt. Det lär oss vad det innebär att vara en del av en större gemenskap. Ja. Dessa ideal kan inspirera till positiv förändring i samhället. Har du några personliga ideal du följer? Jag värdesätter ärlighet och vänlighet. De vägleder mina handlingar dagligen. Hur är det med dig? Jag tror på empati och respekt för andra. Det hjälper verkligen att bygga meningsfulla kontakter. Det är viktiga ideal. De skapar en stödjande miljö för alla. Lektion 13. Variation är nyckeln. Jag kanske provar olika hobbyer eller aktiviteter varje vecka. Några förslag. Vad sägs om att utforska nya recept? Matlagning kan vara ett roligt sätt att blanda ihop saker. Det låter bra. Jag älskar att testa nya rätter. Vilket är ditt favoritkök att experimentera med? Jag gillar italiensk mat. Att göra pasta från grunden är alltid spännande. Det är imponerande. Jag har alltid velat prova det. Har du gjort några unika rätter? Ja, jag gjorde en gång hemmagjord ravioli. Det var lite knepigt, men värt det. Jag slår vad om att det var jättegott. Jag måste ge det ett försök. Vad mer kan vi göra för att hålla våra rutiner fräscha? Vi kan också prova olika träningspass eller utforska nya platser i vår stad. Bra idéer. Att vara nyfiken gör livet njutbart. Lektion 14. Livräddande upptäckter. Hej Anna, jag läste nyligen om de immuniseringstekniker som utvecklats av Louis Pasteur. Det är intressant. Hur påverkade hans arbete medicinen? Han skapade vaccin som räddade otaliga liv, inklusive ett som räddade en pojke från rabies. Wow! Det är imponerande. Pasteurs bidrag var banbrytande för folkhälsan. Ja, han banade verkligen vägen för moderna vaccinationer. Visste du att han dog 1895? Det gjorde jag. Hans arv fortsätter att påverka medicinen idag. Vacciner är avgörande för att förebygga sjukdomar. Exakt. Det är otroligt hur en persons arbete kan rädda så många liv. Vad tycker du om vaccinationskampanjer? Jag tror att de är viktiga för samhällets hälsa. Utbildning är nyckeln till att se till att människor förstår deras fördelar. Jag håller med. Det är viktigt att bekämpa desinformation och främja vetenskapsbaserad information. Lektion 15. Utomhuseskapader. Hej Anna, jag funderade på att planera en weekendresa. Det låter kul. Vilka aktiviteter har du i tankarna?
Jag trodde att vi kunde vandra, ha en picknick vid sjön och till och med hyra cyklar för att utforska området. Det är bra idéer. Jag älskar att vara utomhus. Har du en specifik plats i åtanke? Jag funderade på State Park i närheten. Den har vackra stigar och en vacker sjö. Perfekt. Jag har velat besöka den parken. Vad ska vi packa till picknicken? Jag tar med mig smörgåsar och snacks. Vi borde också ta en filt att sitta på. Bra tänkt. Jag kan ta med lite frukt och dryck. Det kommer att vara uppfriskande efter vandring. Låter som en läcker plan. Jag kan inte vänta med att njuta av naturen och tillbringa tid tillsammans. Lektion 16. Kulinariska äventyr. Hej Anna, hur var din senaste affärsresa? Jag hörde att det gick bra. Det var jättebra. Jag fick möjlighet att träffa nya kunder och utforska det lokala köket. Det låter spännande. Testade du något intressant att äta? Ja. Jag upptäckte en fantastisk lokal restaurang som serverar fantastiska skaldjur. Jag älskar skaldjur. Vilken rätt gillade du mest? Jag hade grillad bläckfisk och det var perfekt kryddat. Jag kan fortfarande smaka. Det låter läckert. Jag skulle gärna prova det någon gång. Gjorde du något annat när du var där? Jag besökte också några lokala attraktioner. Staden hade en rik historia och vacker arkitektur. Det låter som en väl avrundad resa. Jag tycker om att kombinera affärer med nöje. Lektion 17. Snabbpendling. God morgon Anna. Vet du hur lång tid det tar att komma till det nya kaffet i centrum? Jag hörde att det tar cirka 30 minuter med buss. Har du varit där än? Inte än. Jag var nyfiken på priset. Är det verkligen $3? Ja, det är vad jag hörde. Det är ganska överkomligt för en trevlig kaffeupplevelse. Definitivt. Jag älskar att prova nya platser. Planerar du att åka dit snart? Jag vill kolla upp det i helgen. Hur är det med dig? Jag tror att jag kommer att gå med dig. Det ska bli kul att utforska tillsammans. Stor. Vi kan prova deras berömda bakverk. Jag har hört att de är läckra. Låter perfekt. Jag kan inte vänta med att se hur platsen ser ut. Lektion 18. Middagsläckerheter. Hej Anna, vad åt du till middag igår kväll? Jag hade spaghetti och köttbullar. Det var så tröstande. Hur är det med dig? Jag gjorde en röra med mycket grönsaker. Det är en av mina favoriter. Det låter sunt. Använder du någon speciell sås? Ja, jag använde sojasås och lite ingefära. Det gav en fin smak. Mums. Jag älskar när måltider är både goda och näringsrika. Lagar du mat ofta? Jag försöker laga mat åtminstone några gånger i veckan. Det är kul att experimentera. Jag håller med. Jag tycker också om att testa nya recept. Några nya favoriter?
Jag gjorde en krämig svamprisotto förra veckan. Det blev jättebra. Lektion 19. Task management. Hej Anna, jag har organiserat mina uppgifter på sistone. Det är smart. Hur bestämmer du vad du ska fokusera på först? Jag prioriterar uppgifter utifrån brådska och vikt. Det hjälper mig att hålla mig på rätt spår. Det är en bra strategi. Har du några tips på hur du kan hantera din tid effektivt? Ja. Jag använder en planerare för att kartlägga min vecka. Det håller allt på ett ställe. Det låter nyttigt. Jag brukar bara göra listor, men en planerare kan vara bättre. Listor är också bra. Jag gillar att kombinera båda metoderna för mer struktur. Jag kanske provar det. Det kan hjälpa mig att hålla ordning på mina projekt. Definitivt. Att hitta det som fungerar bäst för dig är nyckeln. Lektion 20. Hälsosamma förändringar. Morgon Anna, har du märkt några förändringar i din allmänna hälsa nyligen? Definitivt. Jag har mer energi sedan jag började träna regelbundet. Det är fantastiskt. Träning kan göra en sådan skillnad. Hur har din sömn varit? Det har också förbättrats. Jag somnar snabbare och känner mig mer utvilad. Det är fantastiskt. Jag har läst att fysisk aktivitet hjälper till med sömnkvaliteten. Det gör det verkligen. Jag insåg också att jag har många saker som jag inte använder längre. Rensa kan vara uppfriskande. Har du börjat organisera dessa saker? Ja, jag planerar att donera det jag inte behöver. Det känns bra att släppa taget. Det är en bra idé. Det skapar utrymme för nya upplevelser i livet. Lektion 21. Resglädjen. God morgon Anna, jag är så exalterad inför vår kommande resa. Har du slutfört resmålet? Ja. Vi åker till de vackra stränderna i Mexiko. Jag kan inte vänta. Det låter fantastiskt. Stränderna är perfekta för avkoppling. Vilka aktiviteter vill du göra? Jag vill prova att snorkla och utforska lokala marknader för autentisk mat. Snorkling kommer att bli en fantastisk upplevelse. Har du gjort det förut? Nej, men jag har hört att det är som att simma i ett akvarium. Jag är sugen på att se fisken. Det är det verkligen. Och den lokala maten blir en njutning. Har du några specifika rätter i åtanke? Jag vill definitivt prova färsk ceviche och tacos. De är så smakrika. Det är mina favoriter också. Låt oss göra en lista över saker vi vill göra och äta. Lektion 22. Grunderna i örtträdgården. Hej Anna, jag har funderat på att starta en örtagård. Det låter som ett roligt projekt. Vilka örter funderar du på? Jag tänker på basilika, minta och persilja. De är bra val att börja. Definitivt. De är lätta att odla och superanvändbara i matlagning. Jag älskar att använda färska örter i mina rätter. Har du några trädgårdstips? Se till att ge dem mycket solljus och vattna dem regelbundet.
Jag förstår. Hur lång tid tror du att det kommer att ta för dem att växa? Vanligtvis kan du börja skörda om cirka 4 till 6 veckor. Spännande, eller hur? Mycket. Jag kan inte vänta med att använda mina egna färska örter i recept. Lektion 23. Reseplanering. Hej Anna, har du kollat flyginformationen för vår resa? Ja, det har jag. Du kan ange din flyginformation under incheckningsprocessen. Det är till hjälp. När ska vi anlända till flygplatsen? Jag skulle föreslå att du tar dig dit minst 2 timmar före vårt flyg. Bra idé. Det ger oss gott om tid att koppla av innan vi går ombord. Exakt. Dessutom kan vi ta ett mellanmål innan flyget. Vad tycker du att vi ska packa i handväskan? Jag rekommenderar snacks, en bok och allt vi kan behöva under flygningen. Bra förslag. Jag gör en checklista för att se till att vi inte glömmer något. Lektion 24. Marilands äventyr. Hej Anna, har du hört talas om simevenemanget i Maryland? Ja. Jag läste om det. Jag hörde att Mary simmade genom mörkt vatten guidad av sin tränares ficklampa. Det låter intensivt. Har hon övervunnit några utmaningar under simningen? Jag tror att hon mötte några hinder, men hon lyckades hålla fokus. Va? Det måste ha varit spännande att se henne passera Chadwick, som lyftes upp ur vattnet. Jag vet. Hela upplevelsen måste ha varit nervkittlande, men ändå spännande. Säkert. Det är otroligt hur uthållighet kan leda till framgång i sådana situationer. Absolut. Sådana evenemang inspirerar så många människor att tänja på sina gränser. Jag håller med. Jag skulle älska att bevittna något sådant från första hand. Lektion 25. Migrationsmönster. Hej Anna, har du märkt hur många människor från Asien som har flyttat till Australien? Ja. Det är fascinerande hur migrationsmönster har förändrats under de senaste decennierna. Definitivt. Australien blir mer mångsidigt med människor från olika kulturer. Det berikar samhället med olika traditioner och språk. Exakt. Har du träffat någon från den bakgrunden? Ja, jag har en vän från Vietnam. Hon delar fantastiska historier om sin kultur. Det är jättebra. Kulturutbyte är så viktigt i dagens värld. Jag håller med. Det hjälper oss att förstå varandra bättre och uppskatta våra olikheter. Absolut. Jag skulle älska att lära mig mer om olika kulturer genom personliga erfarenheter. Lektion 26. Påskspänning. Morgon Anna, är du exalterad inför påskfestligheterna i helgen? Ja. Alla har en påskkorg redo. Det är en tid av glädje. Påskäggsjakten kan snart börja. Har du din korg klar? Det gör jag. Jag dekorerade till och med min med färgglada band. Hur är det med dig? Jag jobbar på min. Jag vill att den ska vara den mest kreativa på jakten.
Det låter kul. Har du en plan för hur du hittar fläskägg? Det gör jag. Jag ska slå mig ihop med några vänner för att täcka mer mark. Smart strategi. Det är alltid roligare att jaga i grupp. Definitivt. Jag kan inte vänta på all spänning och godsaker. Lektion 27. Karriärmål. Hej Anna, vilka steg tar du för att nå dina karriärmål? Vid sidan av mina studier jobbar jag deltid för att skaffa mig erfarenhet. Det är ett bra tillvägagångssätt. Vilken typ av arbete gör du? Jag studerar på ett marknadsföringsföretag. Det har varit upplysande. Ja, det låter som en utmärkt möjlighet. Njuter du av det? Absolut. Jag lär mig mycket om strategier och lagarbete. Det är häftigt. Nätverk är också viktigt, eller hur? Ja. Jag försöker få kontakt med proffs inom mitt område så mycket som möjligt. Bra idé. Att bygga relationer kan öppna nya dörrar för möjligheter. Lektion 28. Förebilder. Hej Anna, visste du att Johnson hade en positiv offentlig bild? Ja. Inte nog med det. Han sågs också som en förebild för många människor. Exakt. Hans handlingar inspirerade så många att sträva efter excellens. Vad tror du gör någon till en bra förebild? Jag tror att det handlar om integritet och att föregå med gott exempel. Folk måste tro på det du står för. Det är sant. Dessutom kan det att vara relaterbar hjälpa andra att få kontakt med dig. Säkert. Jag tror att det är viktigt att dela dina kamper också, inte bara framgångar. Absolut. Det visar att alla möter utmaningar, och det är okej. Rätt. Har du en personlig förebild? Ja, jag beundrar min lärare. Hon är hängiven och uppmuntrar oss alltid att fullfölja våra drömmar. Lektion 29. Favoritmat. Morgon Anna, vad är några av dina favoriträtter? Jag älskar pasta, sushi och chokladkaka. Det är några bra val. Det är de verkligen. Har du någonsin testat att göra sushi hemma? Ja, och det var så roligt. Det kräver lite träning, men det är det värt. Det låter fantastiskt. Jag vill också lära mig hur man gör det. Du borde. Allt handlar om de färska ingredienserna och att ha en bra rullningsteknik. Jag ska ha det i åtanke. Hur är det med desserter? Har du någon favorit? Helt klart chokladkaka. Jag kan aldrig motstå en skiva. Hur är det med dig? Jag är ett stort fan av cheesecake. Det är krämigt och gott.